Grunden, illa byggd av spinnhusjon under överinseende av lägst bjudande arbetsledare, har satt sig. Det är hennes hand som stöter mot det först. Det främmande föremålet som fastnat därunder och vars stank spritt sig i hela källaren. Det är en fot hon känner. Alma Gustavs dotters kalla döda fot. Alma kom aldrig från Långholmens spinnhus. Hon kom hit, men inte längre. Fastkilad under en sten halvvägs till friheten, tills hon dukade under av svälten och törsten och råttorna. Anna-Stina vet inte mycket av natten som går medan hon rensar vägen. Det tycks henne som om själva tiden stannar och lämnar henne i en mardröm som hon aldrig kommer att glömma. En skälvande avgrund full av känslor och former och röster och ljud. Den döda kroppen är mjuk som lera. Den faller sönder under hennes beröring. Bit för bit och näve för näve flyttar hon den. I den bröstkorg som en gång var fast nog och kilas in mellan sten och jord har ohyra byggt ett näste. Bojorna av sten och murbruk som höll Alma Gustavsdotter stilla lossnar lätt nu. De gnagda benen störtar in vid minsta ryck och skickar bukhålans invånare på flykt åt alla håll. När vägen ligger fri vrider Anna-Stina sitt huvud på sne för att tränga sig under den hängande stenen och vidare. Slingrande som en orm under en vass kant som skär i huden. Sakta går det mot den avgörande punkten. Hon tömmer sina lungor på varje uns luft, pressar sig framåt en sista gång, känner murstenen mala mot revbenen. Det flimrar för ögonen när trycket gör inandningen omöjlig. Hur det ändå går att pressa sig den enda tum som skiljer liv från död får hon aldrig veta. Kanske är hon magrare än Alma var. Kanske är för att stenarna nu är hala av de safter flickan lämnat efter sig. Kanske lägger den döda flickan i källaren bakom henne sina kalla händer mot hennes fotsulor och ger henne den enda lilla knuff som behövs. På andra sidan muren blåser en varm vind från fjärdens vattenspegel. Det är ljusprickarna i den svarta rymden hon ser först när hennes ansikte passerar tunnelns mynning. Över henne lutar sig spinnhusets fasad. Men högre upp är en stjärnhimmel spänd från horisont till horisont. Borta över staden, utifrån havsbandet, kommer åskan rullande. När hon känner de första regndropparna mot sin bara hud och ser sin spegelbild i Pålsundets vatten under blixtarnas sken, vet hon att hon aldrig kommer att vara densamma igen. Aldrig mer Anna-Stina Knapp.